Din hit var, tu dus tronier. Vor. Va fan trurit, weekend. Jala. Jala. En vacker dag, bro. Vi kommer bo här då. Ja, fortsätt att drömma. Hey, see you! Hey, vad gör du? Tänk om det fanns fler unga som ni. Jag kan inte allt över hotellet där här, men... Jag har aldrig varit den som gråter. Vi kan gräna se oss. Du stannar här och håller utkik. Du gör som du vill, okej? Var har du varit? Ingenstans. Ser du igen mig? Var du som var på Patricia? Ja. Du lite följer med hem då? Alltså ni som är ute och lurat ut mig förut. Vad kille? Du då? Är du tjej? Nej. Jag vill inte att du umgås med honom. Jag borde ha visat dig det här för länge sedan. Elisabeth! Ja, så! Du kör. Du känner inte samma sak, eller? Elisabeth! Mm, du tror det. Ja, du kan det. Det var extra tufft för sådana som jag också. Jag har aldrig känt så. Jag kan inte vara utan dig. Kom in i sömnen!